Hej och välkomna till Prestera Mera podden avsnitt. Jag vill inte säga 57. Okej då. Först måste vi börja med att säga tack så hemskt mycket du som gav en väldigt sammanfattande lista över de 56er som har varit idrottsprofiler i Sverige. Och jag får väl nästan säga att jag får skämmas lite över att inte känna till det faktum att vara 56 av något allmänt vedertaget uttryck som hjälper Sverige på något vis, jag vet inte riktigt. Och ännu värre med mig egentligen, för att jag vet om att det är vedertaget uttryck, men jag plockade Gunde och Sjöberg, två stycken som är 60-talare. Så jag är ännu sämre egentligen. Ja. Men det var visst Frank Andersson med flera, så kan vi säga. Då har vi inte haft fel. Nej, men det är bra summerat där. Mm. Så med det här avsnittet så ska vi inte prata om 56erna, för att på den tiden så hade man inte luftföroreningar när de var barn. Nej, världen var måste så mycket finare tror jag. Ja, för det är precis vad vi ska prata om idag. Luftföroreningar och idrottsprestation. Presterar man bättre på landet eller i stan? Och vad är konsekvenserna av att andas den här lite grötiga dimman i Peking? Ja, det här är alltså anledningen till det här kom fram ganska mycket nu studiemässigt var just efter OS. Men det Peking. Var så va? Ja. Ja, ja, det var ja. Jättemycket som kom direkt därefteråt. Det är också en hund som sover här. om det hörs en liten snark mellan oss så är det faktiskt min Levove som bestämde sig för att lägga sig mellan mig och Tommy i podcastsoffan. Så jag fick inte riktigt plats här. Vi syns väldigt bra i videon, men lite då och då så när han somnar så drömmer han om någonting väldigt skönt för han snarkar lite. Ja. Vi ska poka honom lite fin sånt där han snarkar för högt. Så vi är tre stycken i podden idag. Det är jag, Simon och en Jack Russell. Ja. Vi dyker ner. Ja, generellt så kort summerat hela podden direkt är att ja, det är mer luftföroreningar i städer. Mm. Och framförallt tack vare trafik. Alltså industrierna, nej. Men det mesta kommer via bil och transportsektorn. Ja, ja. På ett annat vis. Dels rummar runt massa skit på vägarna som kommer upp i luften och vi andas in det. Och så är det givetvis även avgaserna i sig som påverkar. Mm. Intressant. Alltså, tittar du någonting på hur det ser ut i olika typer av städer? Eller var detta var det Peking? Liksom? Nej, det här var i den kliniska studien, eller den studien som faktiskt har mätt någonting som vi kommer gå in i sen, som inte bara är typ statistik. Mm. Så är det, de har jämfört Iran och Brasilien, någon stad. Jag kan inte de här brasilianska städerna i huvudet, men jag har skrivit ner dem i artikeln. Ja. Så är du från Brasilien så sorry för att jag inte kan städerna, men Brasilia, det är huvudstaden tror jag. Precis som Suedoa i Sverige. Nej, det fan är det ju. Jag kan ingen geografi. När vi spelar inte Alias, gjorde det va? Eller visste du att det finns några olika typer av frågespel? Typ TP. MIG är ett sånt här spel. Jag kan ingenting förutom sport. Ingenting, jag inser hur dåligt allmänbildig jag är. Jag är riktigt värdelös faktiskt. Ja, alltså när och fjärran och sånt här. Jag är en av de sämsta. Du är inte med på spåret. Nej, jag ska inte vara med på spåret. Men de här luftföroreningarna i alla fall, de påverkar dig som idrottare. Och hur påverkar de dig? Och vi ska kanske börja med att säga så här, alltså på ett år, blir du bättre av att träna på landet? Gammal studie. Ja, du blir åtminstone sämre förmodligen av att träna i staden. Ja, det blir ju bättre. Går du från stad till land så blir du ju bättre. Högst troligt. Mm. Men jag tror inte att det är, alltså de här diffarna är små, men de finns. Och det är väl någonting viktigt som vi ska prata om redan från start. Så att, ska vi gå in på det. Den stora risken med det hela är väl snarare typ ökad risk för astma, ökad nedsatt lungfunktion. De delarna, mer än det faktum att jag får så mycket koldioxid, jag har så lite syre i omlopp. För syret räcker mer än väl som finns i luften, så det är inga bekymmer. Utan det är de här små partiklarna man pratar om. Ja, bland annat svaveloxid. Ja. Och att det i sin tur gör att luften drar sig samman, vilket påverkar prestationen akut också. Svaveldioxid och ozon. Det här små partiklar som irriterar luftrören och gör att de drar ihop sig lite.
Så det är väl, det låter ju ganska skit om man är uthållighetsidrottare. Ja, att, men det är ju lite som att få astma utan att ha astma. Eller så här, kan vi köpa en sån här norsk grej igen? Eller kan vi kanske en time, nej, alltså nu, förra avsnittet så var det en pytteliten skämt om norska laget. Nu kan vi köra igen. Ja. Nej, förlåt. Jag har astma. Vi får inte göra så här. Får inte göra så här. Nej, elakt var det. Elakt. Men huruvida vi rullar ner lite till hela. Att vi går ner till den kliniska studien, för sånt här är ändå roligare, för att titta på att visst det påverkar lite grann i landsbygden, och om de här svaveldioxid och ozon som påverkar luftrören. Så vad, om vi tittar på en klinisk studie, vad har hänt i en interventionsstudie? Ja, och det enda de gör är att, eller det enda de gör, de tog 19 män. Satte dem på ett löpband eller ett shuttle run test. Man springer i viss hastighet och sen så ökar man hastigheten i olika, ungefär som ett VO2 max test som de gjort någon gång. Det läggs på en halv kilometer varannan minut tills du inte orkar längre i princip. Och ser man inte, så är det inte så mycket mer med det. Och de gjorde det i två olika miljöer. Dels en stadsmiljö. Jag kommer inte ihåg exakt vilken stad det var, men en stadsmiljö där luftföroreningen var 15 gånger högre än på landsbygden. Så det är en ganska stor diff i skit, om man säger så. Och snabbt summerat, de tränade individerna, deras VO2 max sjönk 3,5% i stadsmiljön. Och det är väl egentligen det viktiga vi kan ta med oss. Det motsvarar ungefär 2 ml per kilo kroppsvikt och minut. Så 3,5% i syreupptag, det är ganska mycket. Det betyder ju per definition att du måste upp 3,5% i ansträngning. Om man ska koppla, i och med att syre och puls är direkt kopplat till ansträngning, så kan du per definition säga att du måste upp i ansträngning för att nå samma... Men det här är ju samma retorik som när man brukar förklara till varför kolhydratdrift är bättre för prestation, högintensiv prestation. Att när man... Det är precis spin on it. Nej, men det är exakt samma sak liksom, att om du har om det kostar de brukar ta en referens på 60 ml att framföra kroppen i fyra fart. Ja, och då kanske det behöver, och du har ett VO2 på 65, då är du fem enheter ifrån ditt VO2 max. Om du har glykogen så kan du kanske ligga där på, men om du inte har det så kräver det istället 65 ml att ligga vid samma fart ifall du är fettdriven. Du måste alltså ha ett VO2 kanske på 70 för att kunna hålla det. Och där är grejen, är du vältränad och väldigt högt VO2 så kan du ha en given högre hastighet och fortfarande vara fettdriven än en människa som är inte lika vältränad men i sin tur kan ha en högre kolhydratdrift då. Så att alltså det ska man plocka man. Det finns jätteroliga beräkningar om man plockar en duktiga löpare liksom, men de ska springa på 2,50 fart per kilometer, vilket är en extremt retsamt hög fart verkligen för oss dödliga. Och så säger man, den här hastigheten kostar 75 ml. Om inte heter det kolhydrater finns närvarande, utan heter den här människan är glykogentömd för att ändå 2 timmar hon kan springa, så måste istället VO2 upp till 82 för att kunna hålla den här hastigheten, och då är det inte längre teoretiskt möjligt. Nej. Och där är liksom så här, börjar man liksom prata om hur man ska optimera energin före, under och efter. Alltså det är grunderna egentligen. Att fett kostar mer energi än vad kolhydrater gör vid samma syremängd som du kan få i det, helt enkelt. Så det är ju samma teori bakom det här. Fast inte alls det är samma teori, men det är samma beräkningsmodell om man säger så. Kanske ska jag länka in det någon. Det har ju ingenting att göra med luftföroreningarna i sig. Nej, men jag tänkte för jag får ofta den frågan liksom, hur mycket många procent, du säger det är 57 procentenheter mer kostsamt att omvandla fett till energi. Det är i vår artikel om fettförbränning, tror jag. Eller, ja, jag tror jag har någon sån någon fall fasta grej. Hur som helst, de här då som sänkte sitt VO2 max med 3,5%, det var de vältränade individerna. 4,5% sänkte då de här otränade individerna. Och varför är egentligen den viktiga faktorn då här? Hur kommer det sig att VO2 max sjönk? Det finns ju ett x antal anledningar till det. Och i det här fallet då så finns det ju en uppmätt faktor bakom det hela.
Om du vill ta den, om jag ska ta den, gällande vår, alltså den mängden röda blodkroppar. Så våra vältränade individer, vars VO2 max sjönk 3,5%, de hade, ska vi se här, 5,5% mindre röda blodkroppar i systemet. Och våra kära otränare då, som vars VO2 max sjönk 4,5%, de hade 7% mindre röda blodkroppar i systemet. Hur lång var den här interventionen? Akut. 20 minuter då. Ja, men alltså satte, var det så att de satte sig, stod det i metoden att de typ gick in i ett rum, satte mer eller mindre en klassisk, jag tänker, alltså jag tänker på en bil som står på gatan, som brummar med en sladd som står kopplad till avgåsröret in i. Ja, men i princip. De måste ju skapa en miljö som är 15 gånger högre partiklar än stan. Jajamän, och de hade, luften var uppmätt från derived from the Isfahan Meteorological Bureau in the morning of test day. Mm-hmm. Så de hade nog en mätning på hur mycket föroreningar det var i staden. Mm. Och sen tog de mätningarna och så konstruerade de samma luft i den här kammaren där de sprang på löpandet. Alltså det är ju jätteelakt. Ja, så det, de i princip skapade den här luften på plats där då. Ja. Och så fick deltagarna springa i skiten luft och i mindre skiten luft. Ja. Så det var inte så med 7 dagars mellanrum då, en så här washout period. Så jag vet inte om jag hade velat göra det här, men så hårt var det gjort. Samma luftfuktighet, samma temperaturer och samma, ja, allt, det mesta var likadant i övrigt. Så men något annat som var ganska kul, eller kul och kul, men som de mätte var ju faktiskt vita blodkropparna. Ja, precis. Och varför får man mer vita blodkroppar? Ja, det är en respons för kroppen när kroppen är under stress. Mm. Till exempel sjuk så ökar mängden vita blodkroppar. Och vad man tittar på nu är kanske istället att det inte är sjukdom utan det är vävnadsdöd. För när så fort det blir föroreningar i kroppen utav den här karaktären så är det fortfarande en stress från kroppen. Och vita blodkropparna har funktioner för att hantera alltså all typ av förorening i kroppen kan man säga. Och det faktum också att de förmodligen skapas när röda blodkroppar bryts ner till mindre beståndsdelar, så ska de vita blodkropparna vara med och hantera det här. Och den här, alltså hela den här studien i sig går väl i linje med tidigare studier. Jag hittade någon de har gjort på brasilianska brandmän. Ja. Brasilianerna är riktigt, de är ute i heten, hetgröten. Ja, det är Iran och Brasilien här nu. Ja. De testades i stadsmiljö samt på landsbygd då. På landsbygden nådde de sin anaeroba tröskel vid 64,5% av VO2 max. Nej, det var i stadsmiljön. Men på landsmiljön då så kunde de nå upp till 67,5% av VO2 max innan de nådde sin anaeroba tröskel. Ja, just det. De kunde alltså pusha några procent högre, få pulsen lite extra innan den här anaeroba tröskeln nåddes. Yep. Det vill säga det faktum att du producerar mer laktat än vad du kan hantera. Att du liksom, härifrån är det kört. Mm. Om man säger så. Och det skulle kunna kopplas direkt till att de hade en akut lägre VO2. Ja. Alltså inte att de, alltså hastigheten, de korrelerar ju. När de inte kan komma lika högt upp är det för att taket har sänkts. Precis, så om VO2 max sjunker lite så kommer du inte lika högt. Nej, och då... Så den här studien, den är ju, den sa ju i princip samma som den vi precis pratade om. Att, ja. Det är ett par 3%, ganska exakt där, 64,5 till 67,5. Det är ju 3% lägre, precis som i förra studien. Mm. Så någonstans där i krokarna så, ja, det har en effekt. Jag vet ju faktiskt att nu när jag tänker efter, inför Peking tror jag, så var det en hel del löpare som inte ville träna i OS-byn, eller liksom om det var afrikanska löpare som inte kom dit förrän väldigt, väldigt sent. Afrikanska löpare, alltså löpare i maratonet, utav den anledningen att de inte ville, alltså helt enkelt springa den miljön. Nej, och det kan vara ganska smart faktiskt. Det kanske var det de hade. Det behöver inte bara vara att det kändes fel, utan det finns ju underbyggd data för det hela, att de faktiskt presterar sämre. Ja, de har ju forskningsrapporter även där, så det är inte så konstigt. Nej, jag bara tyckte att och vi kan väl direkt nämna också att hur luften ser ut i Teheran och vad heter den andra staden nu här, Bertioga i Brasilien. Ja. Hur den är i relation till Stockholm, till Göteborg, till svenska städer, vi har ingen aning. Nej, för mätningarna är inte gjorda här, inte vad jag hittat i alla fall. Nej. Så att exakt, don't know. Men en skillnad mellan stad och landsbygd.
det finns. Det kan vi ju definiera. Precis. Och när vi kan gå ner till när på dagen är luftföroreningar som högst. Nu ser vi att nu är vi kvar i Sverige här då, och du ska köra ditt träningspass för dagen. Och du är du är i en stad. Du är här i Göteborg. Så när på dagen är föroreningarna som lägst? Det är ganska logisk förklaring på det här. Ja, egentligen liksom. När jag inte har hunnit att byggas upp det i morgonen. Ja. Ja. Biltrafiken börjar ju röra runt i det som ligger, det som har lagt sig tungt på vägen under natt, eller under föregående dag. Det sjunker ner och sen börjar det röra sig upp igen. Precis, precis. Det är som att röra en gammal gryta, det kommer upp lite skit igen. Och även för mig att det finns lite det här med dubbdäck på vintern. Är det inte diskuterat också att det är en av anledningarna till att det faktiskt virblar upp mer skit från asfalten? Inte bara förstör. Jag låter vara osagt. Kan inte det, men jag för mig att det bara var en sån också. Att det faktiskt är mer hälsovårdligt med dubbdäck. Det låter inte alls orimligt. Nej. Men har man inte känner på det som har varit just. Tipset från studien här är att ska du träna så gör det på morgonen. Ja. Har du bara vägar överallt, försök hålla dig åtminstone 250 meter från en väg. Det är väl ungefär där någonstans som det är den spridningen som skiten får. Innan liksom koldioxiden kanske stiger, försvinner. Jag och meteorologi, det är så här. Du ska inte snacka väder och vind med mig. Nej, och inte geologi med mig. Nej. Eller geografi. Men nu skrev forskarna 250 meter, så då säger vi det också. Det kan vi köpa. Vi kan så här älgskyltar liksom. Älg inom 250 meter, det kan jag då förstå. Ja. Då kommer den ändå 250 meter, då kommer den inte, så blir man besviken. Ja, jag är väldigt besviken faktiskt. Oh, close. Och vi måste ändå ge lite kudos till många städer då, som också faktiskt, ja, de tar ju inte luftföroreningarna så på allvar att de vill dra ner det bara för att folk ska kunna prestera, utan det är ju utav hälsoaspekter. Men jag vet att både Tyskland och Norge har ju satt ut krav på att det ska vara fossilfritt transport innan, vad är det, 2025? Ja just det finns en sån här EU-grej där, massa länder som ska bli fossilfria. Ja, det är helt galet bra. Ja, det är ju... Och i och med att ändå den största faktorn är ju transport. Så även ifall visst, vi har bra bilar och Iran har kanske inte lika fin bilpool, så är det fortfarande som nya bilar här, de släpper också ut, tar kallkörningar och dumheter. Måste fråga Rami. Vi ska fråga Rami. Hur ser bilpoolen ut i Iran? Ja. Om du lyssnar Rami så är det bara kontakta oss efteråt. Ja. Nyfikna vi. Nu har vi ändå, nu ska vi säga, det är 2 veckor kvar tills vi båda springer Borås 6 timmars. Ja, det är det. Så det är inte nu till helgen, men nästa igen. Så då är det ju faktum att... Men vi springer ju faktiskt 250 meter från vägen liksom, så det är ingen fara. Ja, det är lugnt då. Ja, det är lugnt. Ja, det är ingen fara. Där runt sjön får man inte cykla liksom. Eller springa helt och köra bil. Nej, men då så. Då är vi safe. Nej, men kommer prestera som fan. Men ska vi summera lilla artikeln så... Det här är väl lite, det är ju inte det som avgör, men det kan påverka din prestation och du bör veta om det när vi pratar om att prestera mera. Så står du i vägskäl och du på morgonpasset ska springa ut och du ser det, fan, Göteborgs centrum till vänster och landsbygden till höger. Ta höger. Ja, och vi kan ta det i ett större perspektiv. Vi kan titta på de maraton som faktiskt finns runt om i världen. Ta New York, ta London, ta Tokyo, ta Berlin för all del. Alltså, jag var i New York för ett antal veckor sedan och det är en stad som faktiskt, du försöker springa på morgonen, det spelar ingen roll. Alltså, den staden sover aldrig. Nej. Och kör man då ett New York maraton så kan jag tänka att det här är en prestationseffekt som många idrottare kan känna av, att de presterar lite sämre men ändå, jag hade ju en bra dag. Men jag är tung, liksom, jag får inte upp, jag är jobbigare. För även på sin gräns så är 3% mycket. Och faktiskt kanske bara veta om det liksom gör att man kan hantera det. Och jag kan också flyga in i faktumet att det oftast är varmare i städer som ozon. Alltså det är ju generellt så att värmen behålls mer i en stadskärna. Och värmen påverkar också din prestation. Just det. Så det, om det är faktiska luftföroreningarna eller om det faktiskt är att det är någon grad varmare, vi vet inte, men... Ja, jag kan säga att alltså, där, någon gång så var det, jag har en klient som sprang New York för inte så länge sedan, eller för ett antal år sedan, och han presterade riktigt dåligt faktiskt i förhållande till vad han hade förväntat, eller vad vi hade förväntat oss. Men det var inga varma förhållanden. Den går i november tror jag. Så att det var en kall start. Men Vi kan ju kolla artikeln om alltså, ökning och värme. Och så,
Ja, vår artikel presterar mer om värme, alltså att prestera i värme. Mm. Jag tror jag angav det att optimal temperatur är någonstans mellan 11 och 12 grader. Mm. Där sätts rekorden, det är liksom den rekordtemperatur. Ja. Så håll dig i det spannet om du ska planera dina A-tävlingar under året. Så försök att hålla en någonstans där det är ungefär den temperaturen runt den perioden. Därför är Berlin ganska poppis, för den gick nu för inte allt jättelänge sedan. Den brukar kunna vara en bra temperatur. Platt och kall. Platt och kall, perfekt. Ja. Men det är väl inte så mycket mer med det. Nej, alltså, men fick väl en liten kommentar. Fick vi faktiskt, om det här med, på en väldigt gammal artikel. Det här med vindens förmåga, inte vindens förmåga, utan fler harar. Ja, ah, det var en farthållare, ja. Ja. Fundera på om man skulle ha mer harar när man springer. Det var vid vindens betydelse vid löpning, ett äldre podcast. Mm. Om man då skulle köra hur mycket det faktiskt kunde göra, om man säger man lägger en hare 5 km och 5 km och 5 km, man har en eller två framför sig hela tiden som hela tiden tar vind. Mm. Och hur gör, och det här är också svårt, det här får man ju spekulera i, för är de framför dig så tar de vind, men de tar också nedkylning. Du får inte vindens nedkylande effekt. Nej. Men däremot så slipper du lite av vindmotståndet. Och vid vilken hastighet det här blir positivt? Ja, men det blir ju två grafer egentligen som kommer att till slut korsa varandra. Ja. Så tar du en varm dag egentligen, så kommer det att vara viktigare med nedkylningen. Det tror jag nog allt helt klart. Alltså vi säger att det är 25 grader, då kommer vindens betydelse för nedkylningen vara väldigt viktig. Mm. Men är det å andra sidan redan 12 grader, där liksom nedkylningen är verkligen sekundär betydelse, då är ju luftmotståndet viktigare. Ja. Så att jag tror att de där kommer ju verkligen, de samverkar helt klart. Så men det vore ju ganska optimalt. Alltså om man nu ska komma det här sub 2 timmar på ett maraton. Mm. Att man tänker på alla sådana detaljer. Det är små nedkylningsvästar eller tunn nedkylning på något vis. Du har harar framför dig. Du har koffein. Du har en grym nutritionsplan. Mm. Du tänker på allt. Mm. Jag läste en studie nu också om vikt. Jag ska göra en artikel om den här med typ hur mycket 100 gram extra massa på varje sko gör i procent på din prestation. Just det. Sätt till då. Ska säga spoiler alert. Ja, lite spoiler alert, men det finns en. De har gjort matematiska modeller på det. Mm. Det var jätteintressant för dem. Framförallt var väldigt skalad och snyggt. Mm. Du kunde se att procenten ökade med antal gram över en viss sträcka. Mm. Åh, nu är så nyfikna. Ja. Ja. En kommer också framöver. Jajamän, ja, bra, ny studie. Ja. Nej. Så tror jag vi lägger ner den här artikeln. Vi tjötade i 40 minuter förra veckan, så kan vi försöka köta i max 30 den här veckan. Ja, men det kan vi väl försöka med. Det är väl inte dumt. Men helt klart, alltså, ska du träna ordentligt, det är balsam för själen att springa på landsbygden, men så också för din prestation. Ska du springa maraton och liknande tävlingar i stadsmiljön och även mitt på dagen? Ja, inte mycket du kan göra åt egentligen, men du kanske ska bara ha i bakhuvudet att prestera lite sämre, så kan du skilja på något annat än bara att du känner dig tung då. Och om inte, så har du numera ytterligare en bra anledning till att köra morgonpass. Ja, du, den var lite finurlig. Ja, men så kan man ju se det. Ja, jag skrev det längst ner i artikeln här. Att, sorry för dig som är morgontrött då, givetvis. Men ytterligare en bra anledning till att köra ett ordentligt långpass. Mm. När du faktiskt andas in ganska mycket syre över en timmars tid eller ett par timmars tid. Ja, faktiskt. Gör det tidigt. Ja, ja. Myspys. Ja. Ta hand om er allihopa. Och ut med er. Ja. Så hälsar vi oss alla tre. Vi hälsar... Alla tre. Ja, Nico är med här i mitten. Ja, visst är han det. Vink, vink, gott folk. Vink, vink.